Så. Hej! Jag heter Martin. Jag kallas för Itar. Ja, mina vänner, det börjar dra ihop sig mot jul. Och mina tankar går ju såklart till min kära syster Erika i Dalarna. Jag är så glad för den fina julklappen jag fick förra året av dig. Nämligen en väldigt fin, alldeles splitterny och skön hårfön i den bästa Ferrari-röda färgen. Men det är ju så här på ålderns höst när man försöker vara långhårig, att hårstråna går ju av när man fönar håret för mycket, vilket jag då gör när jag gör det alldeles för ofta. Satan! Och därför har jag beslutat mig för att skänka den här till Stadsmissionen. Där du som tittar på det här kan gå in och lägga bud på den här på deras webbshop. Men du kan också köpa väldigt bra grejer, nödvändiga saker till människor som har haft det och har det lite svårt. Hej! Hej då!